Radio Blekinge bryter riksprogrammet för en extra nyhetssändning. Vi ska rapportera om den ryska ubåt som gått på grund i Karlskrona skärgård. Det är 80-tal. Det är skymningsland. Jag heter Lennart Jäkel. Välkommen. Lögnen om vad som hänt när U-137 gick på grund var en av de skickligast fabricerade i svensk historia. Nu fortsätter P4 Extra med Titti Schultz. Den pensionerade kommendör Kindvall visste det, för han hade varit med om att skapa lögnen. Han såg ut över det lilla torget i tråkig pensionerad nutid. Det stod några ungar och hängde nere vid videobutiken. Den som inte hyrde ut video längre. Ingen hade video längre. Kindvall behövde påminna sig om det ibland. Video var 20 år sedan. 30. Han undrade om de sålde narkotika. Ibland när han hade svårt att sova och visste att han skulle drömma mardrömmar så fort han somnade, så ville han ha tabletter. Riktigt starka tabletter som klubbade honom fullständigt. Inte bara gjorde honom dåsig som spriten gjorde. Kindvall hällde upp en whisky. Då och då under åren som gått hade någon journalist kommit sanningen på spåren. Hallå? Hej, Jan Jakobsson från Sveriges Radio här. Jag undrar... Jag talar inte med journalister. Jag har några frågor om vad som hände i Karlskrona 1981. Jag har aldrig varit i Karlskrona. Kindvall var i Karlskrona 1981, natten då U-137 gick på grund. Den 27 oktober 1981, en tisdag. Det hade varit en dyster höstdag, kallt och blåsigt. Under eftermiddagen hade U-137, en sovjetisk ubåt av whiskyklass, smugit sig in i Karlskrona skärgård, långt in på svenskt territorialvatten. När den under natten gick upp i ytläge för att kunna ta sig in i ett skyddsområde så gick den på grund och blev sittande. Vid 8 på onsdagsmorgonen upptäcks ubåten av 2 fiskare och vid lunch kom svensk militär ut till den. Att enligt de undersökningar som vi har företagit så är den sovjetiska ubåten med stor sannolikhet bestyckad med kärnvapenladdningar. Då blev det en världsnyhet och utlöste en mindre diplomatisk kris. A Soviet submarine is stranded and leaking oil off the southern coast of Sweden. Soviet submarine stranded on rocks 8 miles from the Swedish naval base at Karlskrona continues to be a source of embarrassment to Russian authorities. Den röda Östersjöflottan hotade att bryta in i skärgården och befria U-137. Men ingen skulle få veta att svenska marinen siktade U-137 redan på tisdagen. Inte som ett eko i undervattensläge, utan verkligen siktade den. Kommendör Kindvall var inte ens själv säker på vem som satte kvinnan med kattglasögonen på att hantera problemet. Han hade träffat denna namnlösa kvinna på en konferens tidigare och kände genast igen rösten. Ni minns att vi talade om vissa hypotetiska risker i samband med ubåtsjakterna? Ja. Vi kan ha ett av de problemen just nu. Det som inte borde kunna hända i Östersjön? Exakt.
Och jag är på väg till Karlskrona nu. Det kommer en helikopter och hämtar er. Han läste på i helikoptern från Stockholm. Piloten som flög honom hade varit med när de fått den första kontakten. Två helikoptrar och den svenska ubåten Neptun hade varit ute och övat. Svenska marinen genomförde försök med en ny ubåtsjakttorped på öppet vatten söder om Karlskrona skärgård. Men Neptun och de två helikoptrarna plockade mitt i övningen upp ett eko. De antog först att det var just en nyfiken rysk ubåt. Kontakten kom och gick ett par gånger, bägge gångerna i sydost. Men ekot var annorlunda. Hur då annorlunda? Ja, det stämde inte. Vi tyckte det var mer som en val. En stor val, en knölval. Så du tror att det var en knölval? Nej, de låter. Det här lät inte. Men vad fan, då har ni egentligen inte sett något. Jo, det var något där. Nästa ekokontakt kom vid 5-tiden på eftermiddagen när Kindvall landat och var på plats på basen. Denna gång var det garanterat en sovjetisk ubåt. Äldre modell, whiskyklass. Kvart över 5 slog den sovjetiska ubåten plötsligt på full maskin. Den lät som om den försökte undkomma ett angrepp. Förföljd på ett sätt som fick alla observatörer att glömma vän och fiende och kallt krig och bara bli sjömän, förenade i kamp mot en fasansfull fiende. Bara att det hördes inga angrepp, inga sjunkbomber, ingen aktiv sonar, inga torpedljud. Bara ett dunkande, kvidande ljud från ubåten. Den hade på något sätt skadats och var nu på väg upp mot ytan. Neptun kunde höra hur U-137 avfyrade en torped 5 minuter efter att man slagit på full fart framåt. Torpeden avfyrades ur bakre torpedtub, den man använder mot förföljare. Torpeden detonerade efter bara 15 sekunder. Den hade träffat något som var farligt nära. Efter torpedbrisaden kunde Neptun följa 2 kontakter. U-137 och det som förföljt henne. Troligen gick U-137 upp till ytan för att försöka skaka det av sig. För att fysiskt få det att släppa. Panik verkade utbrutet på U-137. De körde i blindo, rakt in i Karlskrona skärgård. Och fortsatte att fly för livet tills de gick på grund. Mayday! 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 Kvinnan med kattglasögonen anlände till Karlskrona örlogsbas strax före midnatt på tisdagskvällen. Hon kom med taxi till vakten och krävde att få tala med vakthavande befäl. Ynglingarna i vakten tog inte order av medelålders civila kvinnor. Hon var i 50-årsåldern, gråhårig och formell, grå dräkt, smala läppar, glasögon som fick henne att se ut som en katt. Men de unga killarna fick snabbt ångra sig. På 2 timmar hade hon satt skräck i hela örlogsbasen. Kommendör Kindvalls uppgift var att inspektera ubåten och undersöka hur illa skadad den var, medan kvinnan skulle styra upp situationen uppifrån. Bara ett par timmar efter att U-137 gått på grund började ett stort hemligt maskineri snurra. Kindvall fick kontakt med ubåtens kapten Gustin. Gustin säger att han fastnade i en trål. Det kanske fanns några trålar i närheten, då kan vi lösa det så. Ja, jag ska kontrollera saken.
Det är bara ett problem. Ja. Det finns inga trålare som kan släpa en ubåt baklänges. Och inget nät från en trålare skakar en ubåt på det viset kommendör Gustchins manskap beskrev. Inte heller någon nyfiken val eller kollektion med ett vrak. Det var redan då tydligt för Kindvall att ubåtens besättning inte kunde förklara vad som hade hänt dem. De hade övat i tusentals timmar vad de skulle göra vid läckor och motorhaverier, hur de skulle uppträda om de blev angripna av torpeder och sjunkbomber, men aldrig inför detta. Mayday! Mayday! Kindvall inledde samtal med högt uppsatta inom sovjetiska marinen redan samma natt. En underrättelseofficer erkände utan diskussion att Röda flottan hade råkat ut för liknande saker. De hade haft incidenter i Stilla havet ett par gånger. När Kindvall frågade hur många gånger fick han svaret 3 gånger på 100 år. Den mest kända incidenten ägde rum utanför Vladivostok 1965. Då angreps atomubåten K-431 och råkade ut för en explosion i sin reaktor. Ett 10-tal sjömän dödades och de radioaktiva utsläppen var då ett av de största i historien. Olyckan skyldes på den mänskliga faktorn. En annan ubåt och ett forskningsfartyg skadades allvarligt 1973 i Japanska sjön. Skadorna skyldes på att fartygen kolliderat. Och en sak till. And we are also missing a ship. In the Atlantic? No, in the Pacific. 1976. North of Midway. Hmm. Do the Americans know about this? Now they have also had a couple of incidents, but never close to land or in shallow waters. But here it is shallow and close to land. Well, maybe it's trying to find a new territory, as sometimes big animals tend to do. Stora djur. Det fanns mycket för Kindvall att ställa till rätta. Kattkvinnan sände ut honom för att städa i flera olika fartygs loggböcker. Han rörde sig spårlöst. För så fort det blev ljust så skulle klipporna runt ubåten krylla av folk. Både från marinen, kustbevakningen och kustartilleriet. Och civila, poliser och horder av journalister. Så Kindvall sanerade besättningens berättelser. Fick kapten Gustchin att ljuga. Please stick to the story of a drunken crew. Drunken crew? Idioter. Om besättningen var full skulle det förklara att kommendör Gustchins senare vittnesmål var fullt av motsägelser. Och att ubåten läckte olja sa inte emot den historia man ville berätta. Skadorna ombord på utrustning och besättning fick också bero. Alla spår av det som hänt städades bort från ubåtens stridsledningscentral och Gustchin satte folk på att korrigera sjökort och rapportböcker. Vid lunchtid på onsdagen nådde vedettbåten Smyge och kommendörkapten Karl Andersson ut till U-137 och den officiella historien inleddes. Andersson bjöds ombord och fick tala med kommendör Gustchin. Andersson visste i det läget inte att Kindvall varit ute på U-137 redan på tisdagskvällen. Han trodde att han var först på plats och att Gustchin suttit 12 timmar på grund utan att någon märkt av honom och hans ubåt. Radio Blekinge bryter riksprogrammet för en extra nyhetssändning. Vi ska rapportera om den ryska ubåt som gått på grund i Karlskrona skärgård. På onsdagen medan nyheten om U-137s grundstötning spred sig över världen skickade Kindvall ut Neptun för att leta efter den främmande kontakten. Men Neptun hann inte långt innan hon istället fick order att jaga bort en sovjetisk boxerare som var på väg in på svenskt vatten. Kindvall kunde inte gärna ge kontraorder. Han var tvungen att påminna sig om det.
Han kunde inte stå inför hela marinkommandot och säga vad han ville att Neptun egentligen skulle jaga. We have run the ground. We have run the ground. Att Neptun jagat bort en sovjetisk boxerare blåstes upp till en stor moralisk seger för svenska flottan. Kindvall hade känslan av att vara bakom kulisserna på en teater. Alla sa det de skulle och reagerade som de borde. I själva verket hade inte NATO, Warszawapakten och Sverige varit så överens om någonting någonsin. Det fanns något i Östersjön. Requesting assistance. Мы на мели. Нам нужна помощь. Men Kindvall fick aldrig ge Neptun order om att fortsätta leta efter den egendomliga kontakten. Inte heller de tre NATO-spaningsflygplan som hela natten cirklade på internationellt vatten utanför Karlskrona hittade någonting. Nothing made of metal anyway. What do you mean? Well, animals are not magnetic. Of course not. I'm just saying that it's hard to find something that you don't are expected to look for. Kanske hade U-137s torped skadat det ofattbara som angripit henne. Kanske var det därför det inte fanns några spår. Kvinnan i grå dräkt och kattglasögon ville veta. Hur hade detta, vad det nu var, kommit in i Östersjön? Och tänk om det kom tillbaka. Om den eller det kom in i skärgården och gick lös på ubåtar, kustjägare och journalister. Något sånt skulle aldrig gå att förneka eller dölja. Den kom från Atlanten. Var kan den ha smitit in i Östersjön? Danskarna säger att de inte vet. Ja, men det är ju deras suveräna nations grundasund. Har danska marinen ingen kontroll på vad som simmar där? Det är vårt sund också. Tänk så här. Ingen håller utkik efter ett lejon på Island. För det finns inga lejon där. Och därför kan ett lejon smita förbi på Island. Ja, det är svårt att leta efter något man inte hade väntat sig att leta efter. Well, maybe it's trying to find the new territory. Det var något där. Vi har vår reporter Rolf Larsson på plats för en första ögonblicksskildring. Hur ser det ut där ute just nu och vad är det som händer? Ja, vi befinner oss alltså vid ett skär som ligger alldeles söder om Östra Hästholmen. Och just nu kommer en helikopter svepande över den här ryska ubåten som står bara ett 50-tal meter ifrån det här skäret. Redan när Kindvall kommit ut till haveriplatsen på tisdagsnatten hade han insett att de utvändiga skadorna var ett större problem. Skadorna på roder och propeller syntes inte ovanför vattenytan, men de stora märkena på torn och skrov hade Kindvall sett på långt håll i halvmörker. I dagsljus skulle de dra till sig farligt stor uppmärksamhet. Det fanns märken både framför och bakom tornet. Delar av tornet såg ut som om någon hade bankat på det med en slägga. Bankat med en stor slägga som lämnade prydliga, runda märken, stora som tallrikar, i långa rader. Kindvall kom på sig själv att tänka på calamares, såna där små bläckfiskar de serverade på Mallorca. Kindvall skulle aldrig äta skaldjur igen. Men märkena på tornet var inte det värsta. Det var märkena längre bak, helt andra märken. I vattenlinjen. Ja, det här är märken av vad jag bara kan anta är tänder. Men det är inte det värsta. Kindvall berättade hur avtrycken såg ut, hur stora de var. Han hade slagit i böcker. Kaskelotten ger sig inte på fartyg. Eller det har hänt några gånger. Men de rammar, skallar sönder båten. De biter inte. De har fel sorts skap för avtrycken på U-137 och för små tänder. Kaskelottens tänder är dryga decimetern. De här var dubbelt så stora. Tredubbelt. Och liknade mer en näbb. Under attack! Under attack! Snabbare!
Vissa bläckfiskar har den sortens näbb, som den ytterst sällsynta tioarmade Architeutis. Nog för att den kan bli stor, nog för att den kan väga upp mot ett ton, nog för att den har en näbb grov nog att klippa av stålvajer. Men den drar inga ubåtar baklänges. Först veckor efter incidenten upptäckte Kindvall att de inte lyckats städa bort allt. En liten bit information hade sluppit igenom. Han läste om det som alla andra i dagstidningarna. Ett meddelande hade sänts från Karlskrona till Stockholm en timme före midnatt på tisdagskvällen. I meddelandet diskuterades var exakt den sovjetiska ubåten hade blivit angripen av en främmande undervattensvarelse. I samma artikel berättade en svensk fiskare att han den natten sett ett levande hav av tång längre ut till havs. Kindvall häpnade när fiskarens vittnesmål inte orsakade sensation. Istället skämtade pressen om att fiskaren hade varit full och sett i syne. Kindvall undrade vilka journalister som hjälpt kvinnan med kattglasögon att skämta bort alltsammans. Requesten assistance! Requesten assistance! Please help! Sanningen om vad som hänt U-137 behövde döljas för att skydda mänskligheten. Antingen så accepterade man förklaringen att ubåtens besättning navigerat fel, eller så menade man att besättningen var väl medveten om vad man var och ägnade sig åt någon form av spioneri. Bägge teorierna backades upp med tal om fylla ombord och att ubåtens navigeringsutrustning varit trasig. Det var i slutändan ointressant vilken teori folk trodde på. Bägge var fel. Ingen av dem kom i närheten av sanningen. Ingen av dem nämnde kvinnan i grå dräkt och med kattglasögon. Hennes makt var enorm. Hon hade haft teknikerna på FOA till att mäta strålningen från ubåten. Det var de som kom fram till att U-137 haft kärnvapen ombord och läckte det till pressen. Var det lögn alltsammans? Inte ens Kindvall visste. Ja, nu är de igång med Så mycket bättre, och det betyder att vi får mycket ny och härlig musik att spela i radion också. Det här var Linnea Henriksson och hennes variant av Erik Adlås. Kindvall gick ett varv i sin lilla lägenhet. Då och då under 37 år hade någon journalist kommit sanningen på spåret, anat mörkläggningen och börjat snoka. De brukade tro att de kommit över hemligheter, gärna bevis på amerikansk inblandning eller kanske att folk i den svenska regeringen varit sovjetiska spioner. De anade att den pensionerade kommendör Kindvall dolde något. Han hällde upp en whisky utan is. Han var sedan länge klar med alla skämt om whiskey on the rocks. Han såg ut över det lilla torget. Han hade på ett sätt haft roligt åt alla teorier. Han hade sett trådar på internet där man menade att han inte existerade. Att han, liksom kvinnan med kattglasögonen, bara var en del av olika komplicerade konspirationer kring U-137. De visade att han hade lyckats. Han behövde påminna sig om det ibland. Han hade lyckats. Snart skulle han och alla andra vittnen vara döda. Snart skulle hemligheten vara säker. För alltid. Kvar skulle finnas en lögn och en saga. Ytterligare en skröna om djuphavsodjur. Havsmonstret Kraken. Sjöodjuret Leviatan. Djävulsvalen som Sankt Brendan, navigatören, skriver om. En val stor som en ö. Grekernas Karybdis. Sumerernas Dagon. Sagoväsen.
Du har hört Kraken av Anders Fager. Jag heter Lennart Jäkel. Vi hörs. I rollerna Martin Sundbom, Charlotte Lindmark, Erik K. Hedberg, Josef Törner, Hans-Jörg Kissel, Vladimir Dikanski och Maxim Lapitsky. Dramaturg Magnus Lindman. Vignett och stämningsmusik Christer Linder. Ljud Kalle Andersson, Gleit Öhman, Bjarne Johansson och Lena Samuelsson. Producent Pernilla Kommes och Magnus Berg. Regi Lars Vega. Skymningsland är en produktion från Sveriges Radiodrama för P1.